Liten rink, passer det dig bättre än stor rink? Ja, jag vet inte, det går ju det går lite snabbare och man kan ta skott lite överallt känns som, men det är roligt med liten rink, absolut. Mats sa ju precis att ni måste skjuta mer. Det är väl något du kanske tar till dig? Ja, jag försöker väl alltid skjuta mycket och sådär. Så, men ja, vinklarna blir lite bättre när det är mindre rink. Då, så det kommer absolut skjuta idag. Ni var inne här och tittade lite på rinken innan och märkte att det var hårt flex också. Klappa om Henke Eriksson lite. Ja, jo, nej, men det är väldigt hårt. Det gör ont om man tacklar in det här, men det ska inte vara något problem. Vad vill du se från dig själv annars i kvällens match? Ett hårt jobb och mycket skott och sen så får vi se om det är trillar in någon poäng också.